Tjena. Tja, vänta på några börjare. Ty fan vilka jävla håla. Tjena Mackan. Tjena, det är jag som är Marcus. Och det är jag som är Tim. Och det är vi som är Tim och Marcus testar. Tim och Marcus testar! Tim och Marcus, de testar. Du har inte lust att hänga med till frisören eller? Jag måste klippa mig. Nej, men alltså jag har en trimmer, kör en klippa dig. Nej. Jo, men jag måste fan få klippa. Du kan inte klippa mig. Jo, du men jag kan klippa en gång. Jo, för fan, en gång. Kom. Nej, aldrig. Tror du jag tänker gå runt och se ut som ett jävla mähäl? Du får 100 spänn. Nej, inte jo, seriöst, 100 spänn. Nej, jag gör det inte. 100 spänn. Nej, jag gör det inte. Nej. Kom igen. Nej. Nej, 200. Nej, jag är inte. Ärligt, 200 spänn för att klippa dig. Nej. 300. Nej, kom igen. Nej, inte. Finns inte chans. Ärligt, men fan. Jag betalar hellre 400 spänn för att klippa mig hos en riktig frisör. Då så, 500 spänn. 500. 500 spänn. 500 spänn. Och jag klippar dig. Ja, 500 spänn. 500 spänn. 500 spänn. Ja, 500 spänn. Får jag klippa hur jag vill? Nej, inte för 500 spänn. Jo, kom igen. Nej. Kom igen. Nej. 600. 7. Okej, kör till. Kör till. Bra. Ja, bra. Ja, tack. Då kör vi på. Yes. Får du 200 till. Så får klippa exakt hur jag vill. Du får inte säga något. Ingenting. Ingenting? Nej. Jag klipper hur jag vill. Du säger ingenting. 900 spänn. Vad fan tänker du göra egentligen? 900 spänn. Jag klipper dig som jag vill. Ja. På min trim. Ja, gör vad fan du vill. Bra. Gör vad fan du vill. Gör vad fan du vill. Alltså 900 spänn. Tack. Tack. Hur hade du tänkt att klippa egentligen? Men trimma lite. Ja, där. Lugnt. Har du klippt någon förut eller? Ja. Ja. Så. Ja, det är lätt värt för 900 spänn alltså. Ja, det tycker jag. Ja, man tar lite på topparna kanske. Ja, gör vad du vill för 900 spänn alltså. Ja. Yes.